Får han in den? Ja, det får han. Och där har vi 1-0 till Östersund. Och inte oväntat får vi säga, så är det ju Amar Ahmed som gör matchens första mål. John Minmoon. Titta vilket fint inlägg han får. Och Amar Ahmed, ja, han får ju stå helt omarkerad. Det är ett bra inlägg, det är ett jättebra inlägg. Och här kommer kvitteringen. Här kommer kvitteringen. Och det är Gabriel Altemark Vanneryr som inte kan missa att knoppa in det finfina inlägget, eller bakåt nicken ifrån. Det är väl Joel Johansson som står för den. Andiola. Vidgren som är kvar inne i straffområdet. Och här kommer också då ledningsmålet för Östersund.